Hej allihopa och välkommen till Pengaflödet-podcasten. Mitt namn är Emily. Och mitt namn är Anna. Vi håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och den här podden kommer handla om just detta och vi kommer varje vecka att ta upp relevanta ämnen och intervjua personer som vi finner inspirerande. Hej och välkomna. Så om ni hör några barnljud så är det vår dotter. Vi spelar in det här mitt i natten. Det här är vår första poddavsnitt och jag tänkte berätta lite hur vi började och hur vi kom in på just fastigheter i Storbritannien. Så jag undersökte lite olika möjligheter. Jag hade läst böcker om fastigheter och då hittade jag Turnkey i USA. Men Emily var inte så intresserad av att starta ett bolag i USA där det tar kring allt från 7 till 12 timmar att flyga till sin fastighet. Så ja, jag hittade en, jag tror det var Facebook eller Instagram, en Rich Dad Poor Dad seminarium. Så jag gick dit där, var där 3 timmar och sedan så köpte jag kursen och så bara ringde jag henne och sa du, jag har köpt din push present. Nu drar vi till Stockholm. Efter det så köpte vi mentorskapet där som är 2 år tror jag den är. Ja, totalt är hela utbildningen 2 år va? Mm, den är ju det. Och sen så, ja, under de 2 åren eller just nu har det gått 1,5 år. Då har vi lärt oss rätt mycket. Lagar och olika strategier och det har varit lite personlig utveckling men typ, vi har inte behövt det precis. Nej, det handlar väldigt mycket om att hitta sina mål i livet och vi kände väl att vi hade koll på våra mål i livet redan. Men vi lärde oss hur man söker reda på information, vilka webbsidor man använder sig av i Storbritannien för att hitta vissa saker och hur man läser av marknaden överhuvudtaget genom de här sidorna. Ja, mycket sådana saker. Due diligence. Ja, precis. Och sedan så åkte vi över dit på vår mentorskap. Och efter mentorskapet så då åkte vi runt i hela Storbritannien. Från London till Glasgow. Och stötte på. Det var väldigt kul att se skillnaderna från städerna. Ja, verkligen. Och så hade vi lillan med i baksätet. Precis. 10 månader gammal. Sen har vi nätverkat jättemycket. Vi var på den här 10X. Grant Cardone, Mark Comer, Rob Moore. Ja, det var en massa stora fastighetsmogulor där. Mm. Och det var en riktigt cool event. Det var både stora och små fastighetssnubbar. Mm. Och kvinnor. Mm. Men Grant Cardone var väl egentligen stjärnan. Han var stjärnan, ja. Skulle man väl säga. Mm. Sen Rob Moore och Mark Comer är ju stora i Storbritannien. Mm. Grant Cardone har vi på i USA. Precis. Så det är lite skillnad. Men överhuvudtaget hans sätt att se på pengar är väl rätt intressant. Cash is trash. Ungefär så, ja. Men vi träffade ju extremt mycket folk där. Ja. Och många som vi idag är faktiskt vänner med. Ja. Och har daglig kontakt med. Precis, och hjälper oss. Som hjälper till jättemycket, ja, verkligen. Så det är väl egentligen A och O om man ska hålla på med fastighetsinvesteringar i ett annat land. Mm. Att man faktiskt bygger upp ett nätverk på plats som kan hjälpa en, som kan åka till ens fastighet och klippa gräset inför visningen som en av våra vänner erbjuder sig att göra. Till exempel. Sådana saker är väldigt viktigt. Men alltså, vi har varit över ett antal gånger detta året. Yeah. Vi startade våra bolag i januari. Så vi har varit över ett antal gånger sedan dess. Och du var där senast nu för 2 veckor sedan. Precis. Det kommer du ju komma en podd på. Ett helt avsnitt på. Ja, det är jättemycket. Ja, så det kommer vi ta en hel, ett helt avsnitt till att du får berätta allting du gjorde då. Mm. Det blir rätt kul för han kraschade med bilen. Så det kan vara en rolig podd att lyssna på framöver. Nej, men så vi har på att bygga upp vårt nätverk och vårt företag de senaste, vad är det nu, 10 månaderna. Ja. Mm, och har haft ett par projekt på gång och några har fallerat. Precis. Och vissa har gått igenom. Men det tänkte vi prata mer om i nästa veckas podd. Mm. Eller lite mer ingående om det. Vad har vi fått göra mer? Vi har byggt upp vårt power team. Ja. Inkluderar vad då? Advokater, mäklare, lånemäklare, sourcing agents. Det är väl en typ av mäklare också. Ja. Har jag missat något?
Jag tror inte det. Revisor. Revisor, det borde jag ha koll. Så vi känner att vi tänkte vi vill göra en podd om det här och prata lite mer djupgående. Både om våra erfarenheter och regleringar. För det känns som att det finns ingen podd, i alla fall i Sverige, där de diskuterar om det här. Nej, och ta upp alla nya lagändringar, för att det kommer väldigt mycket nytt hela tiden. Väldigt mycket baserat på olika councils. Precis. Och det bör man ju lite grann ha koll på. Mm. Det känns väl kanske att många utbildningar ger grunden, men vidare tänket. Ja, och ska vi säga rakt ut så säger ju vissa utbildningar att du kan inte göra vissa strategier när man kan göra det. Så det kommer vi också ta upp i den här podden. Att det finns möjligheter där vissa utbildningar säger att det inte finns möjligheter. Ja, absolut. Det får vi ju ta upp. Men vi vill ju egentligen bara diskutera kring olika möjligheter och visa att det faktiskt finns möjligheter där folk inte ser det. Och även informera om lite ändringar och sånt för de som håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien redan. Typ uppdatera dem. Det är väl det som vi vill göra. Just det, det glömmer vi säga. Vi har gjort en utbildning till. Den första utbildningen som vi gjorde, den här som håller på i över 2 år. Den har vi gjort med Legacy Education. De är ju väldigt stora. Det finns ju många världsdelar. Ja. I somras var vi en utbildning med Progressive Property. Efter du tvingade mig. Hon ville köpa typ 3 eller 4 kurser. Ja, så okej, lugn. På den här 10x superkonferensen. Ja. Ah, herregud, det var bra sälj. Men där. Han ville köpa allt. Men vi köpte en av de kurserna. Men den var ju väldigt bra. Ja, den är jättebra. Och där var vi nu i somras. Men vi hade ju läst hans bok innan, så vi hade ju lite koll på det. Mm. Så vi hade väl påbörjat en deal som handlade om de strategierna innan vi gick på utbildningen. Kanske ska jag tvärtom nästa gång. Ja, kanske. Ja, men den utbildningen var ju väldigt givande på många sätt och vis. Jag träffade ju väldigt mycket som vi kan samarbeta med här hemifrån. För det är ju lite ett hinder att man är remote, som sagt. För att man är inte där varje dag, man kan inte gå och söka upp mäklare eller gå och knacka på dörren på ett hus där det står till salu på. Precis. Det går ju liksom inte att göra härifrån. Så det gäller att ha partners på plats som kan göra det. Eller VA som vi har införskaffat oss nu. Nej, just det. Ja, det har vi ju. Vi har skaffat en VA också, ja. Virtual assistant står ju det för, ni som inte vet. Ja, så det är väl det som vi har gjort. Och nu ska vi på en utbildning igen om 2 veckor, ja. Mm, är det 2 veckor bara kvar? Nej, 3. 2 eller 3, ja. Minst inte. Då ska vi också på en, ja, i Birmingham. Mm. Men det är med Legacy. Mm. Och det handlar om commercial properties. Yeah. Där man konverterar kommersiella byggnader till bostäder. Precis. Mestadels. Ja. Så det ska vi lära oss om. För det är väl det som vi vill komma in på att göra så fort som möjligt. Ja, det är ju new builds. Ja. Så man köper mark och bygger upp det från grunden. Mm. Och så vidare. Men man måste ju börja någonstans ju. Och det har vi gjort. Ja, det har vi ju. Mm. Det har vi ju. Men vi lär nog inte köpa fler kurser på ett tag förrän vi känner att vi ska ta nästa steg. Mm. För nu handlar det bara om action, action, action. Mm, faktiskt. Men vad har vi gjort mer den senaste tiden? Vi har skapat en Facebookgrupp. Mm. Den går det ju bra för nu. Ja, vi har över 300 medlemmar. Ja. Startade den i augusti, va? Ja. Ja, vi startade den i augusti, ja. Den har växt. Mm. Fastighetsinvesteringar i UK. Fastighetsinvesteringar i UK på Facebook. Ni som vill bli medlemmar. Den är faktiskt väldigt bra, tycker jag. Den sköter sig rätt mycket själv. Men folk ställer frågor till varandra och delar med sig av sina erfarenheter och kontaktnät. Och inget sälj, för det finns vissa Facebookgrupper där de bara säljer och säljer. Och vi ville verkligen ha det här som en community där man kunde hjälpa varandra och inte sälja typ så här, och jag har en deal här och jag behöver finansiering, utan det blev väldigt långtradigt. Ja, och även att inte man skulle marknadsföra sina kurser till exempel. Mm. För det ser man ju i många Facebookgrupper. Jag ser det i många Facebookgrupper. Jag är medlem med att de marknadsför sina kurser, eller till exempel att man har ett hus här, lägenhet eller vad som helst här hemma i Sverige som man vill sälja. Mm. Eller mark, och lägger ut det i Facebookgruppen som han inte har egentligen med det att göra överhuvudtaget. Nej. Så vi har satt nolltolerans på marknadsföring överhuvudtaget. Mm. Mm. Om våran VE hade kunnat svenska så hade hon fått sköpa det.
Ja. Det är ett litet hinder där med språket, ja. Nej, men så det har vi gjort. Välkomna in och ta del av många människors kunskap. Precis. Och ställ frågor och det ena och det andra. Och sen har vi även startat en YouTube-kanal. Ja. Ja. Och där visar vi, alltså vi dokumenterar lite mer djupgående, alltså vad vi har gjort. Exempel, nu släppte jag när jag var i UK. Där kan ni följa våran resa när jag var där nu i 5-6 dagar var det. Om de vill se den kraschade bilen eller? Ja, det är med. Ska försöka släppa er. En i veckan eller? Det kanske blir två någon gång. Ja. Eftersom det ändå är så pass många dagar. Sen så har vi ju bloggen ju. Som vi försöker en gång i veckan. Men nu har det blivit lite si och så. Vi har haft rätt mycket att göra. Ja, så för att sammanfatta. Så Facebookgruppen, YouTube-kanalen, Instagram, hemsidor, e-mailadress. Allting hamnar i podcastinfon. Vår hemsida är miracle-properties.com om ni vill gå in och kika där. Det var väl ungefär det vi hade för denna vecka. Nästa vecka så ska vi gå igenom våra projekt och lite djupgående gå igenom dem, eller hur Eskri? Ja. Ja, för vi har ju haft lite ups and downs med det och tittat på massa olika kreativa lösningar. Precis. Som är liksom det roliga i hela det här egentligen. Mm. Att hitta den där lösningen. Mitt i Brexit och allt. Precis. Så det kommer bli jätteintressant att lyssna på. Så nu har ni fått höra vem vi är och vad vi gör. Så don't be stressed. Invest. Ha det bra. Ha det så bra.